Sådär, då kör vi på den här delen. För en bil då med bra däck som bromsar är den ungefärliga bromssträckan på torr asfalt enligt den här formen. Då, där S är bromssträckan i meter och V är hastigheten i kilometer per timme. Så här ska jag jämföra bromssträckan när man kör med 70 km timmen och när man kör med 50 km timmen. Och hur mycket längre blir då bromssträckan om man kör med den högre hastigheten? Så då kan vi titta på vid 70 km per timme. Hur stor är den här bromssträckan då? Så då har vi S som är lika med hastigheten som var då 70 i kvadrat genom 200. Så då slår vi det då. 70 i kvadrat genom 200. Och det där blir 24,5 meter. Och så tittar vi vid 50 kilometer per timme. Så blir bromssträckan då 50 i kvadrat genom 200. Så där, då är den 12,5. Och Skillnaden då 24,5 minus 12,5 är ju då hur mycket längre bromssträckan blir. Så 24,5 minus 12,5. Det är då 12 meter. Så svar den blir 12 meter längre